korset. Och vår uppgift är att få finnas på plats i alla världens katastrofer. Vi finns i 189 länder för att lindra och förhindra mänskligt lidande var det än uppstår. Och vi har varit med som en part i den här MIPEX-studien som handlar om hur, ett sätt att mäta hur integrationen fungerar i praktiken i 38 länder utifrån ett antal olika parametrar. Och vi tycker det är viktigt från Svenska Röda Korsets sida att vara med i det här för att se hur integrationen fungerar och göra det på ett vetenskapligt forskningsbaserat sätt och hur det utvecklas över tid. Integration är ingen quick fix utan det handlar om att ha tålamod och uthållighet. Och här får vi en möjlighet att se vad som faktiskt fungerar och inte bara gå på lösa tyckanden. Varmt välkomna hit. Den som ska guida oss genom det här passet, det är vår eminenta moderator Lars Gedelund. Varsågod Lars. Tack så mycket. Välkomna hit till Röda Korsets seminarium. Första seminariet idag av tre seminarier. Det här seminariet heter ju Framgångsrik integration, Sverige ett föregångsland? Och vi ska alltså diskutera integrationspolitiken och dess problem och också lösningar. Och att ha en sån här rubrik och tala om föregångsland kan ju kanske tyckas lite tillspetsat. Några höjer ögonbrynen också mot bakgrund av den diskussion vi har haft i vårt land och i många andra länder också de sista åren. Vad gäller problem kring integration och integrationsfrågor och problem kring invandringsfrågan. Det är frågor som skapar oro, som skapar osäkerhet. Många rynkar sina pannor. Parlamentet har svårt att ta ställning. Alltså det är verkligen en fråga som står topp på dagordningen. Och idag ska vi alltså titta på en studie. Vi ska utgå ifrån en studie som har studerat Sverige och 37 andra länder. Hur gör man? Vilken politik? Vilka verktyg finns? Och hur kan man utvärdera? Och då var det så att vi skulle haft Thomas Huddleston här från Bryssel, från en, som har gjort den här rapporten, från en institution som heter Migration Policy Group. Men han sitter fast på ett flygplan i Stockholm och kommer sannolikt inte att hinna hit överhuvudtaget innan vi avslutar det här seminariet. Så vi kommer att inleda istället med att få en presentation av den här studien. Och den kommer Henrik Emilsson att göra från Malmö högskola. Och här sitter Henrik. Sen när du har gjort den här korta presentationen så kommer vi att ha en paneldiskussion här uppe i två omgångar. Dels så kommer vi först att ha lite myndighetsföreträdare som jag presenterar sen när det är dags för er att komma upp på scenen. Och sen så kommer vi ha en avslutande del kring politiken. Och sen avslutningsvis så ska vi ha en liten ceremoni här framme, eller vi ska få en presentation av ett nytt samarbete mellan Röda Korset och Migrationsverket i frågor om integration i Sverige. Så är dagen, eller den här stunden, upplagd. Och med det sagt, Henrik, yep. Så får du agera nu och presentera den här forskningsrapporten som är alldeles ny. Varsågod. Tack. Jag är ju stand-in då, så att det var inte meningen att jag skulle hålla den här presentationen, men jag känner till den väldigt bra och jag har även varit en av de här experterna som har gjort expertbedömningarna om integrationspolitik. Så lite snabbt kommer jag att prata om vad är detta för en typ av studie och hur ser Sveriges politik ut då jämfört med andra länder. Och jag hade gärna fått en bild här då uppe, men ja, F5. Det kommer inte upp något. Men i varje fall så, den här studien har gjorts 2007, 2010 och 2015. Och meningen med studien är att undersöka länders integrationspolitik över tid. Och den bygger på 167 indikatorer. Till exempel hur lätt är det att få medborgarskap? Måste man ha, hur många år måste man då bo i landet? Måste man ha språk, har man språkkrav och så vidare? Eller till exempel
Får man temporära eller permanenta uppehållstillstånd? Vilken rätt har man att få återförenas med sin familj? Har man rätt till hälso- och sjukvård? Det finns 167 olika indikatorer inom 8 områden. Och då, inom varje av de här 167 indikatorerna så får man ett betyg då, hur pass väl den här integrationspolitiken då lever upp till ett normativt mått som Migration Policy Institute har ställt upp. Till exempel då så får man, om man till exempel har ett språkkrav för medborgarskap, så får man lägre betyg än om man inte har det. Så om Sverige inte har det så menar de, ja, det är en bättre politik och då får du högre betyg. Så att man mäter detta egentligen mot en politisk position som Migration Policy Group liksom själva säger att det här är den politiken som man borde ha. Så man, det är alltså politiken man mäter, inte utfallet. Det är inte vilka resultat integrationspolitiken ger, utan själva politiken i sig framförallt. Så om vi tittar på Sverige, så alla åren den här har presenterats, 2007, 2010 och 2015, så har Sverige ansetts ha världens bästa integrationspolitik. Och det har ju konfunderat politiker och allmänhet varje gång den har presenterats. Men alla säger ju att Sverige har den sämsta, jättedålig integrationspolitik, medan den här säger att vi har den bästa. Och det är ju för att den här mäter då egentligen rättigheter och möjligheter mer än utfall. Alltså, om ni ser här, här mellan 1 och 100 kan man få i betyg i de här olika 8 områdena. Så till exempel arbetsmarknadsmobilitet, så får Sverige 98 av 100 poäng. Vi har nästan den perfekta integrationspolitiken för, på arbetsmarknaden. Och vad betyder då detta egentligen? Det är till exempel att i många länder så måste man vara medborgare för att få ett jobb i statlig sektor till exempel. Då får man ett lågt betyg. Men i Sverige är det väldigt, väldigt få jobb som är till exempel begränsade för utländska medborgare. Då får vi högt betyg. Om man kommer som invandrare, har man rätt till arbetsmarknadspolitiska insatser? Ja, det har man i Sverige. Då får vi högt betyg. Men i vissa länder så är de då av, får bara medborgare del av sådana här tjänster. Så det är sådana indikatorer som mäts. Alltså vilka rättigheter som man får, har som ny invandrare i ett land. Och eftersom vi inte har några krav på försörjning för varken medborgarskap, uppehållstillstånd eller familjeåterförening, så får Sverige högt betyg. Och jag personligen brukar säga då att vad betyder det här? Jo, det betyder att integrationspolitiken i Sverige har levt upp till det målet som har varit i svensk integrationspolitik sedan 1997 och längre tillbaka också, att vi ska ha lika rättigheter. För det är målet i svensk integrationspolitik, lika rättigheter, möjligheter och skyldigheter. Och denna visar då att Sverige har främst av alla länder, vi har ändå levt upp till det här med lika rättigheter när det gäller regler och lagar. Det är ett politiskt val att, som Sverige, som alla svenska regeringar har haft sedan 1997. Så på det sättet är det ett gott betyg till svensk integrationspolitik att den har levt upp till sitt mål, vilket är lika rättigheter. Så det var väl en kort presentation som... Vi får se om Thomas Haddelstam dyker upp och kan presentera det mer i detalj. Tack så mycket för den. Det inställer sig ändå frågor. Alltså, Sverige ligger i topp bland de här 38 länderna. Och så säger du att det man mäter är politiken och lagstiftningen och besluten över tid och så, men inte resultaten. Alltså, finns det några liknande studier som du känner till som på något sätt jämför resultaten mellan, inte kanske alla, men några av de här länderna? Och kan man i så fall se något samband mellan resultat och politik? Är det något du kan i alla fall resonera kring?
Alltså OECD gör ju nästan helt jämförbar statistik på arbetsmarknaden. Och det är ju ofta den man hänvisar till då när man säger att Sverige har det största gapet, till exempel på arbetsmarknaden mellan utrikes- och inrikesfödda. Och det är inte riktigt sant. Vi har ett stort gap, men det är 5-6 länder som ungefär har lika stort gap. Danmark, Belgien, Sverige, Frankrike och några länder till. Men tittar man på förvärvsfrekvensen i sig så ligger Sverige ungefär i mitten bland utrikesfödda. Det är bara för att inrikesfödda i Sverige jobbar i högre utsträckning än andra länder, så gapet i Sverige blir väldigt stort. Men man kan inte se någon direkt korrelation mellan det här indexet och arbetsmarknadsintegrationen i praktiken. Nej. Det är onekligen en otroligt intressant frågeställning. Den förenklat uttryckt för mig så blir den ju så här. Alltså, spelar politiken någon roll? Alltså, vissa länder har jättebra betyg och andra länder har sämre betyg. Så tittar man på verkligheten och så ser det väldigt olika ut. Och det är svårt att finna en korrelation, i alla fall helt direkt. Det här är ju en intressant fråga för politiken senare och också för våra myndighetspersoner såklart. Vad drar man för slutsatser? Så det, ja, måste jag säga, det är ju ganska intressant. Vilka länder ligger nära Sverige i att vara bra? Portugal ligger högt, Kanada, Norge delvis. Det är synd att vi inte kan visa upp den här. Kan se om vi har något. Här till exempel är det betygen för, det finns ett område som heter liksom permanent uppehållstillstånd. Det är egentligen hur lätt det är att få permanent uppehållstillstånd, hur lätt det är att bli av med det, vilka har rätt till det och så vidare. Det finns en massa indikatorer här bakom. Och då kan vi se i det här fallet till exempel så ligger Sverige tre efter Lettland och Litauen, medan till exempel Danmark ligger här borta. Där har man alltså väldigt, väldigt höga krav bara för att få ett permanent uppehållstillstånd, och det är väldigt enkelt att förlora det. Så att det är då egentligen en av de här åtta områdena. Ja, jag var inne och kollade på er hemsida här. Så Malmö högskola är ju den svenska delen i det här arbetet då, som har varit med och plockat fram de svenska resultaten. Och det måste jag säga, det är en jättebra hemsida. Man kan gå in och titta på land för land, parameter för parameter, och få jättetjusiga såna här grafer och bilder på alltihopa. Så den, om man är intresserad, så det är en väldigt pedagogiskt och bra verktyg. Okej, tack så mycket så länge. Tack. Då så ska vi fortsätta med en. Ja. Ni och be några stycken i panelen att komma fram hit. Och då. Ja. Och då så är det Ulrika Årehed Kåkström. Där är du. Generalsekreterare för Röda Korset. Och sen är det Anders Danielsson som kommer här. Generaldirektör för Migrationsverket. Och sen så har vi Elin Bergqvist, biträdande chef och sitter i ledningsstaben i Arbetsförmedlingen. Och Henrik, du får vara kvar. Ja, Ulrika, jag börjar med dig som värdinna för tillställningen. Du sa inledningsvis att för er i Röda Korset så är det viktigt att titta på och följa de här frågorna forskningsmässigt, att ha kunskap. Vad säger den här studien Röda Korset? Den säger ju att integration är inte enkelt, men det är så att den bild vi har kanske i gemene man inte riktigt överensstämmelse med hur det ser ut faktiskt politiken. Sen är det en annan sak att få det hända i verkligheten. Sen finns det särskilda parametrar som vi tittar på från Röda Korsets sida. Vi ser ju till exempel oroande på den politiska diskussion som finns nu när det gäller rätten till permanent
permanenta uppehållstillstånd som ifrågasätts och att man också vill göra det svårare när det gäller rätten till familjeåterförening. För det står ju i direkt strid med de resultat som finns här för att hamna i topp när det gäller förutsättningar för en god integration. Det är väl några av de sakerna som vi ser. Och alltså det här, blir det här ett verktyg för Röda Korsets politiska arbete? Ja, det är det definitivt, tillsammans med mycket annat. Och grunden i det arbetet, det bygger ju på det vi ser i vår verksamhet, vår lokala verksamhet, när vi finns på asylboenden till exempel, när vi möter människor som har drabbats av tortyr eller andra trauman från krig när de kommer till Sverige. Det är ju det, liksom den absoluta grunden, de människor vi möter som kommer in, kompletterat med den här typen av forskning. Ibland när man jobbar i en sån organisation som till exempel Röda Korset, då vill man ju ha rapporter som säger att det är dåligt, för då är det lättare att göra politik. Nu fick du en som sa att det är bra. Hur känns det? Det känns ju jättebra. Det är ju goda förutsättningar för att jobba vidare och se vad är det då vi ska fokusera på att jobba vidare med. Och att saker är bra betyder ju inte att allting är löst. Det finns ju fortfarande många utmaningar. Och utmaningen handlar ju om att gå från en integrationspolitik till att få det att hända i verkligheten. Skapa förutsättningarna socialt. Okej. Anders Danielsson, Migrationsverket. Ja, här kommer en rapport som ger Sverige beröm. Hur känns det? Ja, allvar är kul. Så är det ju. Men så Migrationsverkets ansvar är inte integrationsfrågorna. Så jag vill vara tydlig med det inledningsvis. Det är ju faktiskt Arbetsförmedlingen som den statliga aktören och Sveriges kommuner som har ansvaret för integration. Om vi bortser från ett ögonblick så inser vi på Migrationsverket också att med de långa väntetider vi har idag att vi måste påbörja integrationsarbetet tidigare, och vilket vi också gör, och jag tror det finns också mycket att göra. Men innan vi går in på det så tycker jag det här begreppet integration är väldigt svårt. För det första, vad menar vi med integration? Och så har vi en par definitioner av integration och vilka normer. Är det Sverige som ska bestämma vad som är bra integration, eller de som är integrerade som ska bestämma vad som är bra integration? Alltså vi har en tendens i Sverige också att vi var väldigt etnocentriska. Vi i Sverige bestämmer vad som är bra utifrån alla andra. Vi kanske ska någon gång spegla oss i någon annans ögon och ställa andra typer av frågor. Och vem är det vi frågar? Frågar vi de asylsökande, eller frågar vi de som har kommit hit på arbetskraftsinvandring? Eller gästforskare? Jag tycker att man borde beforska detta mycket mer och vara mycket mer spetsig i sina frågeställningar. Frågar du gästforskare då som kommer hit, är du integrerad i Sverige? Oh ja, jag går på Kungliga Tekniska Högskolan. Jag umgås med professorer dagligen. Och jag tror, och då blir det, vi svenskar säger integration, invandrare, utlänningar eller flyktingar. Och då skapar vi bilder i huvudet som inte riktigt korrekta. Det är ju jättebra att det finns sådana studier som visar, så här ser politiken ut, men då måste vi också ta reda på vad händer på riktigt? Och vem är det vi frågar? Och vad är det för resultat vi ser framför oss? Och det saknar jag. Mer forskning efterlyses. Egentligen inte just nu. Är det okej? Okay? Ja, tack. Det var ganska viktigt. Men då ser jag så här super... Varsågod. Ja, det är ju... Då kommer nästa fråga. Vem är nya svenskar? Mm. Är det någon som söker asyl? Är det någon som får tillstånd? Alltså det, men saknar vi en definition så famlar vi. Och då kan man använda resultaten precis som man vill. För egna politiska syften. Man kan visa med undersökning. Titta, min tes är rätt. Eller man kan visa, titta på min tes är rätt. Och det är ingen bekänt av. Forskning är faktiskt till för att höja kunskapen. Ja, och det är ju, här illustrerar ju verkligen begreppens betydelse, och där spelar forskningen stor roll. Sen vet vi också att när vi kommer till politiken så blir det alltid problem med begreppen, för de använder man efter vissa syften, eller hur? Och det är väl också det som ställer till det i den invandringspolitiska och integrationspolitiska debatten. Det var en liten inflikning från moderatorn. Men du... Anders, jag vill ändå ställa den här frågan då. Alltså nu, ni jobbar på din myndighet med ett hårt tryck, en stor belastning. Det kommer mycket människor som Migrationsverket ska hantera. Vad går bra nu för er?
Ja, alltså på något sätt så vi löser det uppdrag vi har av svenska folket genom riksdag och regering. Vi löser uppgiften, om än med stora utmaningar och för de sökande kanske inte världens bästa miljö. Men vi prövar varje sökande. Nu talar asyl. Jag utgår från att vi talar om asylfrågorna och inte arbetskraftsinvandring eller bärplocka upp i Norrland. Så får alla en schysst prövning. Alltså alla får tolkar, alla får ombud om de ska ha det. Barnen särskilt omhändertagande. Men det tar tid. Vår prövning tar inte längre tid idag än gjorde för 4 år sedan. Men väntan till de får vår prövning tar tid. Det är det som tar tid. Eftersom ytterst handlar om hur mycket resurser vi har. När jag tillträdde som chef för Migrationsverket, det är 3 år sedan. Då hade vi mellan 25 och 29 000 asylsökande. Nu har vi 80 000. För ta en liknelse. Chefen för Skatteverket ska ungefär hantera 4 miljoner skattedeklarationer varje år. Så säger man till honom, du, om 3 år ska du ha 12 miljoner. Alltså någonstans måste man förstå vårt uppdrag. Att gå från en 200-300% ökning på 2 år. Det ska vi hantera. Och det är inte bara att kalla in folk från gatan och säga, kan du jobba på Migrationsverket? De ska rekryteras, de ska utbildas, de ska tränas. Och då får vi köer. Men då har vi också insett att det är inte bara ur integrationssynpunkt. Och dessutom med hög bifallsfrekvens som vi har nu. Av de vi prövar, alla prövas ju inte på grund av Dublin och mycket annat. Så ligger det på nästan 75% bifall idag. Och därför har vi också sagt, nej men då måste vi göra någonting. Då har vi pratat mycket om Arbetsförmedlingen om. Så vi påbörjar integrationsarbetet billigt talat dag 1 idag. Med språk, med meningsfull väntan i betydelsen av samhällsorientering. Vi tycker också det är väldigt viktigt att de sökande ska få stor möjlighet att hantera samhället själva. Alltså självhushåll. Vi har tillfälliga boende, vill vi inte vi ha. Men vi är tvingade ut på den banan av olika skäl. Så vi driver den frågan väldigt hårt internt i myndigheten. För att förbättra förutsättningarna för god integration, så kan man uttrycka det. Och det du säger här är att med stor invandring och stort flyktingmottagande, bättre uttryckt, så får ju det konsekvenser på det som vi också främst ska diskutera, det vill säga integrationspolitiken eller integrationsarbetet. För väntan utan aktivitet, det är inget vidare, för att komma in i det svenska samhället. Nu, Elin, Arbetsförmedlingen. En av de absolut viktigaste frågorna som diskuteras är ju jobben för de nyanlända. Utifrån ditt perspektiv, hur skulle du beskriva situationen idag vad gäller nyanländas möjlighet idag men också imorgon att få ett jobb? Att få ett jobb? Ja, jag skulle beskriva det att utifrån det här perspektivet att som du beskriver från Migrationsverkets sida, att det är ju ansträngt på Arbetsförmedlingen. Vi har mycket att göra. Det är många som behöver vårt stöd för att integreras. Och det är ju väldigt, väldigt centralt att de insatser vi ger är bra. Och att det finns en evidens att de är bra. Så att jag tror väldigt mycket att om vi ska ta nästa kliv i framtiden så är det viktigt att vi utvärderar och systematiserar och hittar bra arbetssätt tillsammans. Mycket det här med att börja jobba redan dag 1. Utvärdera de insatser vi ger. Är det här en bra vägledningsinsats? Hur kan vi göra den ännu bättre? Det tror jag är väldigt centralt. Att vi får mer evidens, mer forskning faktiskt inom politik. Det visar ju egentligen den här studien vi har sett. Att vi har alla möjligheter. Det finns strukturer. Men hur mycket vi vet vi egentligen om de här insatserna vi ger? Är vår arbetsmarknadsutbildning den bästa? Hur kan samhällets totala resurser användas bättre och effektivare tillsammans för att skapa möjlighet till integration. Men ni hör ju att ni samarbetar ju då mellan Arbetsförmedlingen och Migrationsverket, inte minst nu då under senare tid när det är så många människor som kommer. Kan du berätta lite, alltså, vad är det för sorts samarbete? Vad gör ni? Konkret är ju att vi sätter oss tillsammans med
den arbetssökande med individen och jaha, vad behöver du? Vad kan vi i våran verktygslåda som Arbetsförmedlingen ha bidra med? Och vad kan då Migrationsverket? Vad kan sjukvården? Det är ofta mycket olika psykiska problem bidra med. Och även Försäkringskassan i vissa fall. Alltså att det är väldigt viktigt att det här sker effektivt. Och här finns det utrymme att göra bra saker. Så att den här processen kan gå fortare. För det här med passiv väntan, det är ju någonting som man vet i forskning. Det är ju, finns ju evidens för att passivitet är alltid dåligt. Att vara aktiv är alltid bra. Och här är ju Röda Korset en väldigt viktig. De här lokala civilsamhället är ju väldigt, väldigt viktigt för att fort komma igång och känna att man får vara en del i samhället. Men de som kommer idag, vi vet ju att flyktingar som kommer från Syrien, de kommer med största sannolikhet att få stanna i Sverige, det vet vi. Och då är frågan bara kort, om jag kommer från Syrien idag till Sverige, hur lång tid tar det ungefär innan papperskvarnarna har malt och jag får mitt uppehållstillstånd? Alltså jag gillar inte det. Byråkratiskt med papperskvarnarna. Vi kan inte, återigen, det är ett krig i Syrien. Det är 12 miljoner människor som flyr. 4 miljoner har lämnat landet. Vi har Eritrea, vi har Afghanistan, vi har Somalia. Alltså, vi är inga byråkrater. Vi jobbar dygnet runt, vi jobbar 7 dagar i veckan. Detta är inga papperskvarnar som mal. Men ska vi göra det på ett ordentligt sätt så måste vi pröva deras ansökan. Kommer du från Syrien? Vad är din identitet? Ska du exkluderas? Har du begått krigsbrott? Det kan inte vi bara vifta bort. Men vad som tar tid, det är ju väntan fram till vi kan ta hand om människorna. Alltså, det här är jätteviktigt att säga det, för det blir hela tiden att Migrationsverket eller Arbetsförmedlingen som har lågt förtroende hos allmänheten. Ja, det är inte så konstigt, de bilderna av oss framställs som i någon sorts papperskvarnsmyndighet. Det är det ena jag säger. Sen pratar vi om hela tiden integration ur ett jobbperspektiv. Och jobb i svenska samhället, i vår norm, det är ju, ja, då har man ett arbete. Vi talar om sysselsättning. Inkludering i samhället. Mm. Måste man ha ett jobb? Jag är 60 år gammal. Jag har inte haft jobb, jag har ändå varit sysselsatt. Stigit upp på morgonen, träffat kollegor, gått hem på kvällen. Men kanske inte jobb i den traditionella svenska normkritiska världen. Utan lärlingskap, praktikplatser, komma in, involveras i samhället, lära dig ett språk. Det är det det handlar om. Och det kan ju inte Arbetsförmedlingen och Migrationsverket fixa. Det är vi som sitter här som ska fixa detta. Civilsamhället, Röda Korset och många andra aktörer. Men så ser det faktiskt inte ut. Och det är det man ska ta reda på, tycker jag. Vi kan ha jättefin plakatpolitik. Men det är inte det som räknas i slutändan. Men då, jag förstår precis din reaktion. Jag bockar ödmjukt inför den. Jag tycker det är ju, jag är helt jätteförstående inför det. Men ändå så spelar det ju roll då, oaktat ordval. Alltså ungefär hur lång tid det tar för människor innan man får det här viktiga kvittot på att man får stanna. Allt mellan 6 och 10 månader. Ja. Och då är nästa fråga, och då har det ju varit så förut att ibland så kan det bli en väntan. Och nu så säger ju ni att vi har insett att vi måste fylla dessa månader redan från början. Ja. Med någonting som kan då beskrivas som sysselsättning eller aktiviteter, studier och sånt. Och ni jobbar tillsammans med det och Röda Korset spelar roll här. För att ni åker ut till olika flyktingmottagningar eller till boenden. Och det finns idag på 80% av alla stora asylboenden med volontärer. Och där har vi olika typer av aktiviteter för att ha en meningsfull sysselsättning. Också börja. Vi jobbar också på några ställen i Värmland till exempel tillsammans med Arbetsförmedlingen lokalt. För att identifiera, finns det vårdpersonal till exempel så att man kan ha ett samarbete som vi upptäcker eller som vi identifierar genom våra verksamheter som våra frivilliga bedriver som sen då Arbetsförmedlingen kan ha särskilda program för. Men där upplever jag att det har varit tidigare åtminstone väldigt mycket fokus på myndighetsavverkar och svårigheter att börja jobba också mer med civilsamhällets organisationer där det nu ändå öppnas upp och det är vi glada över att det görs och där kan det göras ännu mer. Och från Arbetsförmedlingens perspektiv, de här människorna som väntar då i månader, alltså, träffar ni många av dem i Arbetsförmedlingen och er personal
Eller, ja, hur ser liksom kontakterna ut? Jo, det försöker vi göra givet de resurser vi har. Det är ju så att vårt anslag här, det är ansträngt. Vi har inte tillräckligt kunnat anställa tillräckligt med etableringsanläggare. Men i den mån vi gör det så försöker vi göra det i tidigt skede. Och vi utvecklar nu också verktyg här för att kunna kartlägga i ett tidigt skede självskattningsformulär och så vidare. Så att det här är ju ett område som behöver utvecklas och förstärkas. Att börja som vi tillsammans här dag ett. När man för de här grupperna. Henrik. Eller vi diskuterar också forskningen. Vissa saker skulle man kunna studera mer. Från din horisont och från dig och dina kollegor på Malmö högskola. Kan man säga någonting om kunskapsluckor? Var saknas kunskapen när vi pratar om de här frågorna? Eller? Alltså, alla forskningsartiklar slutar ju alltid med att det behövs mer kunskap. Men alltså, vi har ju otroligt bra kunskap om integration i Sverige. Alltså, vi har ju statistik på allt. Vi vet exakt hur många som får jobb och vilken typ av jobb och vilka inkomster man tjänar och hur lång tid det tar. Och, alltså, vi vet vilken fråga du, i varje fall när det gäller utbildning och arbetsmarknad, så skulle man kunna plocka fram vilken uppgift som helst på 5 minuter om man bad SCB. Så det är ingen kunskapsfråga i det stora hela. Sen är det ju, som du var inne på, mer i det lilla. Vilken typ av arbetsmarknadsinsats är kanske den mest effektiva och så vidare. Då behövs det ju en annan typ av studier. Ja, det som man skulle vara intresserad av som medborgare och som politiker och alla andra, det är frågan så här. Alltså, om vi sätter in insats A, finns det någon empiri för då vad det leder till? Alltså, finns det något forskningsstöd till exempel för vilka åtgärder inom arbetsmarknad eller inom utbildning som fungerar och vilka som inte fungerar i Sverige eller i andra länder? Alltså, kan forskningen komma till myndigheterna och till politiken och säga gör så här, det vet vi, då kommer det bli bra? Nej, alltså jag menar, om man ändrar en politik, som till exempel när etableringsreformen infördes 2010. Man har ju haft liknande program innan som kommunerna höll i. Och då fanns det förväntningar att nu ska det bara bli så extremt mycket bättre bara för att man ändrar organisation. Och det är liksom inte riktigt realistiskt. Utan höjer man liksom effekten eller resultaten med några enstaka procent så är det en stor framgång i arbetsmarknadspolitiken. Man kan inte göra liksom någon revolution genom att ändra politik. Det får vi komma tillbaka till sen. Att det kan man inte göra. Jag skulle vilja stanna kvar ett kort stund med problematiken ändå kring arbetsmarknaden. Enligt arbetskraftsundersökningen, alltså SCBs stora undersökningar om hur det ser ut på arbetsmarknaden för utrikesfödda, så säger statistiken förenklat så här att efter 10 år i Sverige, och då pratar vi om folk i yrkesverksam ålder då, det här var statistik från förra året, 2014. Efter 10 år i Sverige så är det så att om man har en förgymnasial utbildning bara, då är 36% arbetslösa. Om man har en gymnasial utbildning så är det drygt 21%, och har man en högre utbildning så är arbetslösheten 9%. Och sen när man tittar på den sista gruppen, de med hög utbildning, så går det ganska raskt bättre efter 10 år. Alltså kommer man upp i ganska låga, hyfsat låga arbetslöshetssiffror. Men framförallt på de människor som alltså har en väldigt låg utbildning, så är ju arbetslösheten i de grupperna väldigt hög under väldigt lång tid. Och det här det är ju känt, så detta har diskuterats mycket. Vad arbetsförmedlingen, alltså när man sitter och jobbar med de här frågorna och funderar också på långsiktiga lösningar, hur tänker man då? Ja, det är ju viktigt att se det ur ett långsiktigt perspektiv. Utbildning tar ju tid, och det är ju centralt att ha en stegvis ansats. Att hur kan vi då jobba med kartlägga vilka kunskaper har du,
Vad kan du, vad skulle du behöva vidareutbilda dig inom för att ta ett kliv in på arbetsmarknaden? Finns det olika validerande insatser man kan titta på? De kan man utveckla, tror vi, mycket mer. Att bli bedömd exempelvis hos en arbetsgivare i större utsträckning. Vad kan du? Är du bilmekaniker eller inte? Du får testa här. Sådana delar. Men även att ha kompletterande utbildning. Det tror vi är väldigt centralt. Även titta på vilket språk man har de här utbildningarna. Behöver alla utbildningar nödvändigtvis vara på svenska? Kan man tänka sig att man har yrkesutbildning väldigt i tidigt skede på det språk, arabiska exempelvis? Här gäller det ju att titta på alla de här delarna för att få påskynda den här processen. Och jag tror också det som vi pratade om i punkten innan, att ha mer evidens. Vad är det för insatser att utvärdera mycket mer än vad vi gör? Ha små randomiserade experiment där man tittar, där man har forskning som följer, för att bli mer säker på att vi lägger våra skattepengar på någonting som är bra. Vi vet egentligen väldigt lite här. Vi har ju oerhört mycket statistik på alla de här siffrorna som du läser upp här, eller hur lång tid det tar. Men vi vet lite om, ja, vilka insatser som ger bra resultat. Och om man inte riktigt har empiri så får man ju ha politik. Det vill säga, då handlar det också om vad man tror på och vad man tycker. Mm. Och det ska vi snart komma över till när vi ska få en mer politisk diskussion. Men vi ska avsluta först här den här delen. Och så Ulrika, vad tänker du kring det som du ser när ni är ute på de olika runt om i landet och möter de här? Alltså, vad är Röda Korsets möjlighet att bidra, ja, men mest? Vår möjlighet att bidra, ja, mest, det handlar ju om att ha en meningsfull sysselsättning och hitta vägar in i samhället, samhällsinformation och den typen av aktiviteter. Sen är det ju också när det gäller väldigt konkret rehabilitering av krigs- och tortyrtraumatiserade som vi har på 6 ställen i landet. Men vi ser ändå att, alltså, nyckeln till integration, det handlar ju ändå i första hand, är det någonting som är nummer ett, så är det ju ändå språket, att få tillgång till det svenska språket och svensk undervisning som vi har varit inne och tassat lite grann på här. Har man rätt till SFI innan man har fått uppehållstillstånd? Inte SFI, men svensk undervisning. Svensk undervisning, ja, ja. Och det måste fungera, och det gör inte det i tillräckligt stor utsträckning överallt. För det är nyckeln in i samhället överhuvudtaget, oavsett vad man sen ska vidare till, om det är arbete eller vidareutbildning eller någon annan form av sysselsättning. Så är det språket. Röda Korset som gör den svenska. Nej, vi gör språkträning, men ja, du måste ju ha en svensk undervisning i grunden. Mm. Och där behövs ju mer insatser, ja, för att få det att fungera. Ja. Verkligen. Men Anders, alltså, står Migrationsverket ger alltså svensk undervisning även under den period man väntar på besluten? Ja, vi har väl varit lite dåliga på det de senaste åren, beroende på att före Syrienkrisen började så var handlingstiderna väldigt korta på Migrationsverket. Mm. Det var inte lönt att göra några insatser. Det tog 2 månader för tillstånd. Nu talar vi om helt andra tider. Så nu är det ny tag på den frågan. Svaret är ja. Vi kommer satsa på språkundervisning. Och det blir ju klart en stor utmaning då om vi ska ha SFI-behöriga lärare som ska sköta detta. De har redan tagit slut, och det är väl lite grann så extraordinära situationer kräver extraordinära åtgärder. Mm. Och då måste vi liksom tänka utanför lådan och tänka, ja, men kan någon annan då bidra med att lära människor svenska språket? Och jag tror att det finns outnyttjad potential i detta samhället. Mm. Och den utnyttjade potentialen kan man inte styra ifrån Rosenbad. Utan det måste styras genom ett samhälleligt engagemang utifrån den politik som svenska folket genom riksdagen är ett uttryck för. Det fixar sig inte annars. Det här kräver så mycket, mycket mer. Vi kan som myndigheter med våra regler, våra anslag och våra behörigheter och Röda Korset och allt, vi kan bidra och underlätta, stimulera. Men någonstans så måste hela samhället ta den frågan. Det är liksom det handlar om, tror jag. Jag kan ha fel, men jag tror det i alla fall. Tack så mycket. Tack. Det får bli sista ordet i den här delen av panelen. Så Ulrika sitter kvar. Ni andra får gå. Och sen så Carina Olsson hälsar vi välkommen. Du är riksdagsledamot för Socialdemokraterna.
kommer från Skaraborg. Yes. Och du är också ordförande i Socialdemokratiska kvinnoförbundet. Mm, stämmer. Så är det. Ja. Och i riksdagen så jobbar du med de här frågorna. Du sitter i socialförsäkringsutskottet och om jag förstod rätt så är du ansvarig för integrationspolitiska frågor där, eller? Ja, ja. Det är jag. Mm. Ja. Ja, nu har du lyssnat här som vår enda riksdagsledamot i den här panelen idag. Vad tänker du? Ja, du får reflektera lite över vad du har hört. Ja, dels så den här första statistiken som Henrik presenterade känns ju ändå tillfredsställande, för då är det en bra utgångspunkt att också bedriva praktisk politik och också gå från ord till handling. För det hade ju varit värre om det hade varit sämre utgångsläge och att vi inte hade den här lagstiftningen. Då skulle vi ju fått gjort om mycket. Och det kan jag säga då, förra veckan var jag också parlamentariker i Europarådet, i Europarådets parlamentariska församling, och förra veckan var Ban Ki-moon också i Europarådet. Och man hör ju både från honom och från många övriga i Europa att man lyfter upp Sverige också som det bästa landet just då när det handlar om migration också då. Och också på det sättet som Anders gav uttryck och berättar då, att man prövar varje alltså personlig prövning för varje enskild individ och också då, så att det är ju oerhört viktigt, alltså den rättstillämpningen som vi har på det sättet. Så att det kan man ju känna sig stolt för. Men sen så finns det ju också, precis som både Elin och Anders och Ulrika har sagt här, alltså från att gå från ord till handling, det har vi ju mycket kvar att göra, och det är väl det som många ger uttryck för. Men det finns också ett, tycker jag då, ett samhälleligt stöd för att man ska kunna göra mer. Alltså från när jag är ute i de här frågorna då, både från kommunpolitiker och från civilsamhället, så är man frågan lite, vad skulle vi kunna göra mer för att det ska bli ännu bättre. Så att så ibland den här bilden som är i media att det bara är problem, det upplever inte jag när jag är ute och åker runt i landet och diskuterar de här frågorna. Utan man vill ha lösning, hjälp med lösning på problem, får vi göra så här, vem kan vi vända oss till, var kan jag få svar på frågorna. Men det är inte så att man säger så här, vi vill ingenting göra. Alltså det är väldigt sällan, det är nästan mer kanske från vissa partier då, och också i media som det kanske beskrivs och en del säger. Så att det kan vi hjälpas åt, tycker jag, att förmedla en annan bild. Jag blir jätteglad att du tar upp det, för jag menar, det är ju ändå så att 80% i undersökningar av oss som bor här i Sverige är ändå positiva till en hög invandring och ett värdigt och rättssäkert och humant asylmottagande. Och vi märker ju våra verksamheter, vi har ju inga problem alls att engagera frivilliga volontärer, utan snarare tvärtom, så är det så att man säger, kan vi göra mer och vad kan vi göra? Och den bilden är ju inte riktigt den bilden man får i då den mediala diskussionen. Det betyder inte att vi inte ser utmaningar, för det gör vi naturligtvis. Men det finns också väldigt många som vill göra någonting åt och bidra från olika håll. Mm. Men vi går tillbaka hem till Carina i Skaraborg. Skaraborg. I Skara du bor, eller? Mm. Nej, jag bor i Lidköping. Lidköping. Mm. Då kommer den här rapporten som säger att Sverige är bäst i världen på integration. Vad tror du dina väljare och Lidköpingsborna säger? Alltså, det är ju inne på bilden här. Det är ju väldigt avgörande för politiken. Vilken sanning inom situationstecken vi har. Vilken kontext du går ut på torgmöte och möter Lidköpingsborna. Hur tror du dina väljare upplever en sån nyhet och den diskussion som vi för nu? Det som jag tror när man möter då, som man frågar över då, det är ju i små kommuner så ska man ju lösa alla situationer då, både att människor ska få sysselsättning, man ska klara av skolsituationen, det kan komma många barn på en gång, som Falköping till exempel har väldigt många barn från Somalia, och då ska man ju också klara av att ha liksom studieplan i
i alla ämnen på ett annat språk, och då kan det vara en frustration. Hur löser vi detta? Mm. Och där skulle man, jag vet inte om det var Elin som sa, eller om det var Anders som pratade om det här med att systematisera det som man ändå har gjort. För vi har ju modern teknik i Sverige och så. Och det är det många som säger, att varför använder vi inte tekniken och också använder det som man har gjort bra på olika orter. Man är också lite bekymrad över naturligtvis finansiering, om hela processen och så tar längre tid, och att det är också det här, hur lång tid tar det innan man kommer ut i någon form av sysselsättning eller arbete. Så känner ju många kommuner att man har såklart ett övergripande ansvar för alla kommunmedborgare. Och då kan man ju också, är det många kommuner som också känner över finansiering. Så att det är den typen av frågor som man möter ute då. Men sen så tycker jag på senare tid så har jag mött jättemycket positivt ute i små kommuner. För att det som händer ute i små kommuner, det är ju att man har ett vikande antal kommunmedborgare, och helt plötsligt så säger de, ja men vi har ju många som flyttar in här, och de är ju unga också, så att de har ju fått liksom ett lyft, och det här måste vi lösa, för vi vill ha kvar de här som har flyttat in här då, till exempel i Gullspång som jag har varit flera gånger och så. Så att jag tycker att det är mycket ute lokalt har vänt ifrån problemfixering till lösnings, att man vill vara med och hitta lösningar. Så att nu kanske jag målar upp en för positiv bild, så du får väl ställa lite svårare frågor. Ja. Ja, det är bra, tack för den. Jo, då ska jag göra det. Det finns, när man läste den här rapporten, så i några av de conclusions som fanns där, så, men du får ju protestera nu om jag inte citerar det här riktigt rätt, men ur minnet så säger man bland annat så här att om Sverige då, att det är ju en väldigt, vi kommer etta i den här undersökningen och får goda betyg och så, men så säger man några ändå recommendations, eller man pekar på några saker som Sverige borde tänka på, och så skriver man ungefär så här, att Sverige och svenska folket har vant sig under många, många år, eller i alla fall många decennier, att ligga i topp i välståndsligan, att ha ett väldigt välfungerande samhälle, välfärdssamhälle med relativt små klyftor. Mm. Och så säger man så här, men vi kanske måste vänja oss vid, eller att inte ha så stora förväntningar på framtiden ungefär. För att med en sån stor invandring och flyktingmottagande, med så många människor som kommer utanför i någon slags bemärkelse under lång tid, så får vi nog vänja oss vid större klyftor. Ungefär så. Lyder en utav slutsatserna. Alltså, tagga ner förväntningarna lite, om vi nu ska ta vårt stora globala ansvar på det sätt som vi gör. Hur kommenterar en politiker det? Är inte det där ett hot mot hela vår idé om vårt samhälle? Jag svarar nej. Alltså, vi ska inte tagga ner förväntningarna på att vi ska, ja, alltså, och på något vis godkänna att vi ska ha större gap. Vi ska ju jobba för att det ska minska. Och vi har ju fått de rapporterna när jag sitter i Europarådet också då, och det är ju OECD som har tagit fram, och det har ju varit sorgligt att se att de då under flera år har tagit Sverige som ett dåligt exempel då, för att vi har ju egentligen ett litet gap i välstånd jämfört med många andra länder, men däremot så har vi haft en extremt hög ökning utav gapet. Och det är därför man har lyft fram Sverige som dåligt exempel. Men vi har ju det här som vi har sett på tidigare, att det finns en lagstiftning i botten som ändå går att luta sig mot, men då måste man ju också gå från ord till handling, och det kan inte liksom bara godkänna och säga att det är klart att vi får tagga ner förväntningar. Nej, det ska vi inte göra, utan vi ska jobba med att sluta gapet. Och det kan handla om jämställdhetsfrågan eller jämlikhetsfrågan, eller så att det är det som, för man vet ju också när man tittar på forskning då att Sverige är fortfarande unikt på många sätt och ska fortsätta vara det, att man har ett samband mellan kollektiva lösningar och individuella, alltså, för det har man ju sett att när man har en god välfärd så höjer det individens frihet och också är bra för individen, så att
det sambandet, det ska vi ju fortsätta att jobba med. Och det är ju definitivt en politisk fråga. Det tycker jag ju att vi, denna regeringen, är bättre också dessutom. Men nu finns det ju ingen som säger emot det. Men det är korsetopolitiskt. Ja, så att det är ju det som man måste jobba med. Elin, du får jättegärna säga någonting här igen. Jag skulle ändå vilja kommentera det här påståendet utifrån Arbetsförmedlingen och de fakta som Arbetsförmedlingen har vad det gäller att vad behöver arbetsmarknaden för att fungera? Jo, vi behöver fler personer i Sverige för att klara välfärden. Mm. Och det finns det fakta och evidens för. Så att det där påståendet från den här studien skulle jag starkt vilja ifrågasätta. Vi ser inte det när Arbetsförmedlingen som myndighet tittar på den här frågan. Vad behöver vi när vi tittar i våra prognoser framöver? Då, vad Sverige behöver på 10-20 års sikt? Och då måste man också vara varenda kotte som kommer till Sverige. Ja, och då är det en problem med integrationen i den bemärkelsen att de här människorna i stor utsträckning och fortare än idag måste få arbeta och kunna bidra. Ja, och det är ju en av de största utmaningarna för Sverige. Här behöver vi satsa och det här behöver vi göra om vi vill ha en välfärd. Mm. Så att det finns det ju forskning och evidens för. Det finns många frågor. Det finns en stor frågeställning till kring det här lyckas eller misslyckas integrationen som inte faktiskt har berört den. Jag tänker att vi måste i alla fall nämna den, och det är utbildningsfrågan. Alltså grundskola, gymnasium, främst grundskola. Där det finns också då siffror, må Sverige vara bäst i världen på att ha rättigheter till utbildning. Men jag tog ju fram här och läste också att ungefär... Nej, jag ska inte säga ungefär. Exakt siffra. Ja, jag ska säga exakt. Ja, det här. Så här var det. Att 2014, utrikesfödda, så är det 35% av alla elever som går ut nian utan gymnasiebehörighet. Det är mer än var tredje. Så ser det ut nu. Och sen för vissa grupper så är det mycket värre ut, och för andra grupper, invandrargrupper, så ser det bättre ut. Men snittet är ändå drygt var tredje elev. Och det är klart att om man drar ut den kurvan över tid och säger att det är så varje år i många år, så får vi sannolikt, och då är alltså ungdomar som inte kommer in på gymnasiet, och så några av dem rättar till det efter ett tag och så också. Men alltså då, och så vet vi sambandet mellan utbildning och möjlighet att få jobb och kunna få hjälp på Arbetsförmedlingen. Det här har ju beskrivits som en av de stora frågorna, stora problemområdena. Carina, vad säger du om det? Ja, men så är det ju, och det är ju så om man tittar på hela gruppen oavsett var man kommer ifrån, så är det om man inte har gymnasieutbildning, den gruppen är ju alltså väldigt hög andel som inte får jobb. Så att det är ju för alla, och det är därför som det är så oerhört viktigt att just satsa på utbildning och ge fler chanser. Sen såklart om man börjar på högstadiet, om man kommer som tonåring till Sverige och så ska man tänka sig att läsa in, kan man säga, grundskolan på ett annat språk mycket snabbare, så att det är ju inte konstigt i sig att det kan se ut på det här sättet. Men då får man ju också jobba med det, att också komvux, man kan läsa in på sommaren och så man måste ju utveckla metoderna för att man ska nå godkända betyg då, så att man kan gå vidare, för att det är ju avgörande för om man ska få ett jobb eller en form av sysselsättning. Och samma det här som vi hörde innan också då, att man ska ha möjlighet till svensk undervisning redan på asylboenden. Men nu var det ju barn och de ska ju komma till skolan så fort som det bara är möjligt. Och där har jag sett också då, när det handlar om det här stora små kommuner, att små kommuner kan vara mycket snabbare, för de har mycket, mycket snabbare beslutsvägar. Så att när jag pratade med några små kommuner och så sa att klarar ni liksom gränsen så att ni får ut barnen i skolan? Klarar? Alltså, är det inte så att man ska liksom, vi har bara förutsatt att det gör man bara. Ja, jo, det är ju bra. Så att i större kommuner då är det lite mer byråkrati och vilken skola och så. Men på ställen där det kanske bara är en högstadieskola så går det snabbt då. Så att ibland så skulle de stora kommunerna, tycker jag, lära lite ut mer av de små också då, hur man löser specifika... Ulrika, innan du släpper in dig där. Henrik, alltså den här diskussionen om möjlighet till att lyckas med utbildning.
Alltså, finns det någon, känner du till någon forskning kring det, och kan man jämföra länder här? Det som vi sa nu, hur lyckas Sverige, hur lyckas andra länder? Finns det någon forskning kring det? Det finns det, men jag kan inte säga i huvudet om Sverige är bättre eller sämre på för lågutbildade eller högutbildade och så. Men någonting som vi kanske inte har pratat om som internationella studier visar, det är ju faktiskt att om man tar emot många flyktingar och anhöriga till flyktingar, då de har lite svårare att etablera sig i alla länder. Det är inte något som är unikt för Sverige. Och Sverige, men Sverige har en förhållandevis större grupp som kommer av den anledningen. Och därför har vi större integrationsutmaning än majoriteten av de andra länderna. Men vi försöker då kompensera det genom att ha en mer ambitiös politik. Och det har väl lyckats. Därför får man ha, man får inte ha för orealistiska förhoppningar heller. Utan, det var det ni sa i rapporten. Ungefär så. Ulrika? Nej, jag tänkte bara på det, för att det är viktigt med utbildning, men tittar man sen över tid och tittar på nästa generation, så är det ju så att då är ju likheten med svenskfödda eller om man har föräldrar som är födda i Sverige, då skiljer det sig ju inte i andra generationen sen utbildningsnivå och skolresultat. Så att det är ju också så att efter tid rättar det till sig. Så det handlar ju om att ha uthållighet och inte vara nyckfull i politiska beslut, utan ha en uthållighet och nu inte börja ifrågasätta saker och ting som faktiskt verkar fungera, och titta på skruva i lagom mängd och där. Och sen det här med andra aktörer är ju jätteviktigt då, som Röda Korset och samma studieförbund och så också, absolut. Som nu ges utökade möjligheter att komma in tidigt också när det handlar om både regelrätt undervisning men även andra typer av aktiviteter. För det här med att bli inkluderad, som någon sa, i samhället i övrigt har ju jättestor betydelse. För det ser man ju på barn i förskolan, då lär ju sig svenska på hur kort tid som helst, bara för att man är i en grupp och också pratar. Sen har vi kanske, barn kanske är mer receptiva än vad vuxna är, men det går ju väldigt snabbt att lära sig. Men sen vill jag ta, men validering, för du pratar också om hur det ser ut hemma hos mig då. Men i Västra Götaland, som i övriga regioner och landsting, så saknas det ju sjukvårdspersonal. Då. Och då vet jag att man tog fram program för ett antal år sedan och rekryterade läkare från Spanien också då, och validerade och hade särskild språkundervisning för dem. Och det fungerar ju lika bra för dem som kommer från Syrien. Så om man har jobbat upp system då, så kan man använda dem också då. Och det är sånt som jag tycker att man ska utbyta mycket mer ute lokalt. Och det kan man ju också från nationellt håll kanske peka på, inte liksom tvinga in, men peka på att använder gärna utav varandras metoder, och man behöver inte liksom uppfinna det överallt då. Nej, små kommuner och små orter och andra små aktörer kan lära andra saker. Hörrni, nu gör vi så här. Vi tackar så mycket Carina. Vi ska dra ett streck i den här diskussionen, och sen så ska vi avsluta det här seminariet genom att be Anders igen att komma fram. Och ni ska nu på något sätt här högtidligen berätta om ett initiativ. Vad kallar ni det för? Ja, vi ska skriva under en avsiktsförklaring. Avsiktsförklaring var ordet. Alltså en avsiktsförklaring kring någon slags samarbete och samsyn kring hur ni ska jobba med de här frågorna. Och ni får helt enkelt berätta vad den här avsiktsförklaringen går ut på, och såklart varför ni gör det. En stor statlig myndighet och en stor enskild organisation. Ja, det är någon slags äktenskap, eller? Ett kärt sådant med höga berg och djupa dalar, och långt och passionerat förhoppningsvis.
Med ett antal års dejtande som i förväg då. Vi har ju hållit på med den här processen i nästan 1,5 år och pratat om att vi borde göra någonting tillsammans. Och vi har väl upplevt från Röda Korsets sida att det har varit, ni har jobbat väldigt mycket med myndighetssamverkan. Det är ofta lättare, man känner varann och förstår organismerna och så vidare när man samarbetar med myndigheter emellan. Och kanske inte lika självklart att öppna upp och jobba nära på ett systematiskt sätt med civilsamhällets organisationer. Och samtidigt har vi båda sett att det skulle finnas ett stort värde om vi kunde samarbeta mycket mer systematiskt tillsammans med Migrationsverket och Röda Korset. Där vi ju redan idag finns på många av flertalet av asylboenden med olika typer av verksamheter. Där vi ser att vi skulle kunna samarbeta mer när det gäller samhällsinformation, meningsfulla aktiviteter, hälsofrågor för att identifiera och jobba vidare med krigs- och tortyrtraumatiser till exempel. Och ni har ju tankar kring vad ni vill med det här. Jo, men alltså, det handlar mycket om... Hörs jag? Du hör dig själv. Alltså, man kan förenkla detta. Det handlar ju egentligen om att självklart att Migrationsverket vill göra ett bra jobb utifrån de regler vi har i vårt... demokratiska regler vi har i det här landet. Mm. Men mycket handlar ju ändå om att hjälpa människor som har flytt undan krig, tortyr, katastrofer, urskillningslös våld, och där har Röda Korset en oerhört viktig uppgift att hjälpa oss som myndighet i detta medan vi då vänder papper. Vi har ett ansvarande för mottagandet i det här landet och vi besitter inte all kompetens i världen, och kan Röda Korset eller andra hjälpa oss med detta så är vi bara tacksamma. Det här är en sån klassisk win-win-lösning. Och så, vilket också är viktigt att komma ihåg, att det här bygger på respekt för varandras roller. Röda Korset har inte samma roll som Migrationsverket, och Migrationsverket har inte alls samma roll som Röda Korset. Men vi möts någonstans i mitten, och det är det handlar om. Och det här mittens rike, det blir ju jättestort idag. Mm. När vi har då så oerhört många som får bifall i den svenska asylprocessen. Det är väl ingen i det här rummet som skulle våga utmana mig att de som kommer från, eller dig för den delen, att de som flyr IS-härjningar i Irak, i Syrien, inte är skyddsbehövande. Alltså människor som behöver internationellt skydd. Där Sverige då som stat sedan lång tid tillbaka har sagt, jo, vi ska ge dem skydd om de kommer hit. I vissa sammanhang så åker vi till och med ut och hämtar dem. Mm. Och det kan vi liksom inte, vi kan liksom inte stå och tveka kring den uppgiften just nu bara för vi tycker det är så många för tillfället. Och det är det handlar om, och där måste vi då, vi i samhällets olika aktörer, vi har ett statligt uppdrag, ni har ett uppdrag som är baserat liksom på en sorts frivillighet. Vi kan göra mer. Alltså alla kan göra mer, alla kan lite bättre, och detta handlar, det handlar om att jag som ansvarig för Migrationsverket och du som ansvarig för Svenska Röda Korset, att vi ger uttryck för en avsikt utan att gå in i detaljer, och det är ju, vi sysslar också med policy. Vi är inte politiker, men vi sysslar med policy. Och detta är ett policyuttalande. Och det ska förhoppningsvis också synas i min organisation och synas i din organisation. Så att det är viktigt. Och med verkligen respekt för varandras roller och se, ja, men det här är ni bra på i er uppgift, och det här är vi bra på, och det här är vår uppgift, och här kan vi mötas. Och jag tror vi har ju båda erfarenhet av att resa runt i några av de länder du nämnde nu, för inte alldeles nyligen, inte tillsammans med var och en då, i Mellanöstern, Syrien, Irak och Libanon, och ser var människor kommer ifrån och vilka möjligheter vi har att göra någonting här hemma för att se till att det skapas förutsättningar för ett långsiktigt bra samhälle och ett värdigt och humant asylmottagande. Så det känns fantastiskt att få göra detta, och Röda Korset som har sin mandat via Genèvekonventionen också. Det finns, jag vet att vi kan ta det sen förresten. Ska vi skriva under? Det tycker jag. Vi gör det. Äntligen. 1,5 år senare. Just married. Just married, 2x. Kanske ingen kyss, men åtminstone ett handslag och kanske till och med en kram om man får krama Migrationsverket. Tack. Tack så hemskt.
hemskt mycket alla ni som har kommit. Med det tänkte vi avsluta det här seminariet. Det kommer att finnas länkar upplagda så ni kan ta del av hela den här MIPEX-rapporten. Den är otroligt spännande och det finns mycket värdefull information för olika framtida sammanhang att använda. Och sen finns det en liten gåva där som är en bok som heter Minnet av Solferino. Röda Korset fyller 150 år. Svenska Röda Korset fyller 150 år i år. Och vi har som sagt vårt mandat via Genèvekonventionerna, ett uppdrag att utifrån den internationella humanitära rätten. Och där är ursprunget till bildandet av Röda Korset. Där Henri Dunant, en ung schweizisk affärsman från bankvärlden faktiskt. Jag ser att det sitter några personer från bankvärlden här. 1859 råkade komma förbi som ett vittne till ett av dåtidens absolut värsta slag i norra Italien. Slaget i Solferino. Där det låg 30 000 döda och sårade på slagfältet. Och det han gjorde var att han samlade ihop ett antal frivilliga kvinnor från trakten för att ge första hjälpen till de här soldaterna och också förmedla meddelanden hem till deras familjer och anhöriga om vad som hade hänt med dem. Och den här upplevelsen, han var ju ett vanligt vittne som vilken som helst av oss och som kände att jag måste göra någonting, blev upprinnelsen till att han samlade sina betydelsefulla personer. Det var liksom från näringsliv, från bankvärlden och från hälso- och sjukvård och bildade Internationella Röda Korskommittén och man tog fram den första Genèvekonventionen. Och där är liksom vittnesbeskrivning av det första slaget som faktiskt gäller fortfarande Röda Korsets humanitära uppdrag idag. Stort tack för att ni kom. Hoppas ni får fortsatt spännande dagar här i Almedalen. Tack.